bilder på Gudrun. I bara bh och trosor. Seriös? Vad pratar ni om? Nej men hejsan, Gudrun. Bra jobbat. Jag går och sätter mig. Vad var det där om? Alltså det finns... Det är väl alltså på Gudrun, alltså en i taget! Det finns bilder på Gudrun och bara trosor. Vet du? Vad? Vet du, Gudrun, alltså hon har gått på gatan. Trosor. Är det sant? Kom, vi ska berätta för er. Nu. Nu. Gudrun gick på gatan. Helt naken. Hon jobbade som strippare. Ew! Hon måste berätta för Hanna. Gudrun jobbar som en strippa. Är det sant? Ja, hon går naken typ överallt. Vad säger ni? Så 3. Inte det. Varför tror ni att jag är det?